Adam inte Jäks nio. Och Valle har hans Panasonic och jag har Valles son nu. Det är CV210. Ja. Dubbel det, 210. Nu byter vi kameran uppe. Ja, vi ska göra den här gången ner så tar han. Om vi byter nu så går vi ner den här. Så hur ska vi göra det då? Nu byter vi kameran. Jag tror jag. Ja. Vänta. Vi håller den uppe. Så tar jag. Så här. Så är det inte. Ner. Här, nu har Valle min Cybershot TX9 och Adde har den där. Alltså, oj. Det är C200. Först på YouTube. Och så trycker på röda knappen för avsnittet, annars står det bild. Ja. Screenshot.